Ja, Simon, nu sitter vi här inne i presskonferensrummet. Har du varit på, har du hållit en presskonferens någon gång? Aldrig faktiskt. Nej, då gör vi det nu. Yes. Du åkte ur kvalet i går. Du förlorade mot Gianluca Magro från Italien. 6-2, 7-5. Så här med ett dygn efteråt. Hur tänker du kring matchen? Det var en bra match faktiskt jämfört med... Det har inte känts så bra de senaste 2 veckorna. Men igår kändes det väldigt bra faktiskt. Jag tränade på ganska hårt efter förlusten mot Lukas där i förkvalet. Även fast det var bara 2 dagar så kändes det kändes mycket bättre i alla fall. Och matchen igår, är väldigt nervös faktiskt, det var jag i början. Jag började hyfsat bra och sen så dippade jag lite. Och då märkte jag direkt att på den här nivån så man har inte råd att dippa, för då kommer ett break och helt plötsligt har man torskat setet. Men sen så lyckades jag höja mig upp igen i andra set och jag fick väldigt mycket energi från publiken. Och det var väldigt, väldigt skön stämning, eller aura där inne. Det gäller att kunna utnyttja den också. Exakt. Det var mycket kompisar på läktarna. Ja, otroligt mycket. Jag vill verkligen tacka dem allihopa för att ni kom och kollade igår. Så. Hur har hela den här grejen varit med förkvalet, först i Salkhallen och sen det här? Vad har du lärt dig på det? Det har varit väldigt intensivt. Det har varit många matcher nu på korta dagar. Jag hade även Mälarhöjden vintertour nu i lördags. Så det har varit väldigt många matcher. Men det har behövts lite. Jag har inte haft så många matcher på senaste. Så det behövdes verkligen. Det var viktigt. Hur ser det ut i din tävlingskalender framöver? Nu sista veckan i oktober så åker vi till Estland. Så åker vi 2 veckor till Grekland efter det. Sen måste jag komma tillbaka en vecka för att jobba i skolan lite. Måste åka ner till Kalmar där skolan ligger. Och sen så åker vi 3 veckor till Dominikanska republiken. Du går skola i Kalmar, så berätta. Ja, det är en korrespondensgymnasiet, det är en distansskola. Så vi jobbar på det, så jag är sista terminen nu. Om det går bra. Är det bra i skolan? Om jag flyggar. Finns en del tid på resorna också? Ja, det finns ju mycket tid. Det gäller bara att man utnyttjar den. Så disciplin krävs verkligen.